Hej och välkommen till lite den här världen. Det här är på. Nu har jag bestämt vilken tid det ska vara. Det ska få vara början på 1700-talet. Fast de här stora skeppen hade svårt en del på rumpen på denna. Fast de hade ändå förstört en väldig del av rumpbåten där. Men tänk på den. Man ska tänka på att den här båten var ju nästan helt ner för bränd. Jag vill inte att man ska börja upp från och ner i den här ner. Annars så flyger hela båten bort och så är ju liksom masterna kvar. Det ser skitfult ut. Det blir jättefult när det är så i alla fall. Men vad får man en massa städ på båten? Fast de kommer ju såklart sjunka ner i havet. De kommer sjunka fast snipporna. Eller vilka var det som... Var det här var snipporna? Snipporna hade visst tur att de hade byggt sina båtar med guld. Och le. Och en massa andra grejer. För att då kunde inte de bränna. Då kunde inte rumporna bränna. Men de kom åt. De kan ju såklart få skjuta kanonkulor. Rumporna håller på att vinna kriget. Det bryter ut en hemsk brand på skeppet. Nu brinner det på båten. Det var hål i seglen. Och här var det kaos. Nej, det här var inte bra alls. Vi snipporna, de kan skjuta med kanonkulor. Skjut också, snipporna. Det har nästan gått på hål i skrovet. Våra däcket håller på att bli uppbränt. Fast då var man på en sak. Det var däcket var såklart i. Skrovet var gjort av trä som kunde bränna skrovet. Den kunde bränna från däck till skrovet. Men alla brann upp båten. Det var ju värre än om det skulle brinna där. Fast de hade satt kol. De hade ju kol på båten. De brände på kolet. Och det brann bättre än någonting annat som fanns på båten. Åh nej, en stor brand. Nu brinner på båten. Åh nej. Men de rumporna kunde inte brinna på allt som var obrännbart. Oj nej. Båten har en gång i tiden varit ett stort snippiskt krigsskepp. Och nu är den bara en flammande majbrasa. Men det var ett annat rumpiskt skepp här. Som håller på att bli skjutet av snipp. De öppnade eld med sina kanoner. Fast inte väldigt mycket. Det var väldigt mycket kanoner. Så fast det förstått. För de håller på att ladda kanonerna för att sikta på skrovet. Nej. Snipporna. Nej.
hjälp. Se. Hjälp oss, snittbonde. Ni kan inte göra så här mot oss. Vi är bara oskyldiga soldater. Vad har vi gjort? Och sen så här. Ni har dödat andra rumsoldater. Oj. Det har vi visst gjort. Åh nej. Nu skjuter de. Sönder. In. Forsar vatten. Som. Oj. Jag tycker inte om att det är svårt att se ut den här myten. För man råkar alltid förstöra en massa grejer. Skit. Nu får vi. Nu. Det är hemskt. Kanonkulor. Och döda snippor rullar över däck. Och som. Och till och med däcket är förstört. Så att. Så att det rullade död. Snippor över däck. Och vatten färgades rött. Och det blev forsar av blod som och döda snippor. Snipphoppet är helt förstört. De håller på och sjunker. Men de hann göra en grej som inte var bra för rumporna. De sköt en stor mass. In i det rumpiska skeppet fanns det lastdyrbara tygror. Och mat och pengar och krut. Och andra kanoner. Och kanoner. Och de hinner nämligen öppna den största elden. Och kanonskotten som de någonsin gjorde. Och det gjorde ett stort hål i det stora, det gamla, i det stora vackra rumpiska skeppet. Det blev ett stort hål. Och inforsar ratten och döda. Nu föll döda rumpor över däck. De döda rumporna rullar över däck. Och de skriker på hjälp. Men de får ingen hjälp. Bara. Och ingen annan snippa hör dem. De hör bara sina egna skrik. Och krigs. Snippornas krigsdoktor hinner inte med att hjälpa alla en i taget. Och det finns flera tusen snippor ombord som är rätt att dö när många snippor förloras. Fast nu brinner rumpiska skepp. Snipporna förstör så mycket på det. Att hålla på och sänka. Det också. De håller på att sänka det till. Trumpet. Så. Nej. Nej, det brinner. No.
fast det var också många rumpor som började brinna. Kaptenen på skeppet förlorade nämligen. Kaptenen på skeppet är död. Firar snipporna över, men de är inte så stort firande. För att det var bara för att de är fortfarande ledsna av sina vänner som är döda. Här håller de på. No, värdefulla last sjunker ner i havet. Fast stora snippiska skeppet ser ingen mer. Fast det fanns ju på andra sidan och hade det inte sjunkit helt. Så de öppnade eld på det här rumpiska skeppet. Den stora kanonkulan. Den här stora explosionsskotten som de sköt nu. Skotts, den är förmögenhet att skjuta nu. Men de är mot snipporna. Nej, bam! Oj. Nej, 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 nej. De brinnande skeppen. Och rumporna. Och snippet. Sjunker helt nu. Rumporna hurrar över att det snippiska skeppet är förstört. Tack för det. Rumporna säger snippgungen. Snippgungen vågar inte vara med i kriget för att han var ju rädd. För att rumporna var han. Det var ju så för han brukar med vara i krig. Det var lättare att fly på ifall han skulle skadas. Men i det här kriget går det inte att fly. Det är för mycket. Han, snippkungen kan inte simma med sin rustning på. Så han kunde. Tunga kläder av fint, fint tyg hade han. På kläderna. Fast rumporna. Fint. Och rumporna måste sova. Det blir en lång dag imorgon. Kriget måste bli. De vill sluta fred. Det går inte så bra att sluta fred med snipporna och rumporna. De bråkar för mycket. Kan de inte bli vänner, säger de snipporna som är vän med rumpor. Fast det var en båt som de inte såg. De håller på att skjuta. Där på ett rump, det största rumpiska skjuta. Fast som det tillhörs inte rumporna nu. Det tillhör sniporna. Och rumporna försöker skjuta på skeppet. Så att det ska gå, sjunka till havets botten. Ja, snipor på däck. Vi kommer nog dö. Allihopa dör nog. Men det ska vara några dagar tillsammans i alla fall. Många snippor som var här ombord är redan döda för länge sedan. Och skott från fienden. Skeppen blev väldigt förstörda när krigen var slut. Så, vad tycker ni om det här egentligen? Skriv gärna i kommentaren. Videon är slut nu. Skriv i kommentaren om vi ser mer eller om vi ska göra något annat på. Så, hej då. Så, ja, gör det bara. Hej då.